Halloj hela ågården och välkommen hit till Leffes himmabrännetest. Nu jävlar så ska jag dyka ner i pussen igen och så får jag säga vad jag tar upp denna gången. Det börjar bli lite gläst där nu. Jaha ja, det är en sån där öl igen. Fast denna gången är det med jordgubbsmak. Det kan ju bli jävligt spännande att testa faktiskt. Så att, ja, innan vi börjar så ska jag ta på mig min traditionella mössa. Jag kom på det, jag såg det nu på den gamla korkajäveln här, eller kapsyn, att man ska kunna skruva av dem. Och jag har fortfarande inte lärt mig hur man gör det. För det gör så jävla ont. Skruva av en kapsyl. Det är fullständigt omöjligt. Så att... Vad fan är det med denna? Ja, det gick ju bra. Kolla. Häll upp den här. Det är man ju för fan pissnödig. Åh nej, det är pung här på glaset. Nej. Skit och så. Vänta, nej. Nej, det är tekniskt. Inga tekniska problem. Den ser exakt likadan ut som ölen med granatsmak. Granatäpplesmak. Ja, granatsmak sprängde hela ut. Men så, ja. Öl med jordgubbssmak denna gången. Traditionella lukterit. Ja, det luktar jävligt speciellt. Alltså man känner ju av jordgubbsmaken, absolut. Så att, ja. Men, jag vet man. Testa väl. Skål för Skåne, tjuvflöjt. Den var faktiskt god den också, faktiskt. Den sa jag faktiskt två gånger och så var det tre gånger också. Men denna här var jävligt god. Den en jävligt bra balans mellan sötman på jordgubben och malten i ölet. Så att, ja, den var jävligt god. Absolut. Ja, Jag tror nog den skulle varit lite kall. Om den var kall skulle den nog varit lite bättre. Men ja, man kan inte få allt här i världen. Men vad får den då för poäng av mig? Jo, den får faktiskt också en femma av mig. Precis som den andra ölen. Så här ser den ut. Finns säkerligen i någon utländsk butik någonstans i någon storstad. Så ja. Nu ska jag gå och göra någonting annat. Vi hörs i nästa avsnitt. Hej svejs. Tack för att ni har glömt på detta. Glöm inte att gilla, prenumerera, kommentera och följ. Hej svejs.